Leer. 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 Deur. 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 Promenad. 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 Tvätta. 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 Skön. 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 Runda. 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 Ha. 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 Arbete. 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 Brorsan. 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 Lärare. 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 Ge. Ge. Dö. Dö. Promenad. Promenad. Tvätta. Tvätta. Skön. Skön. Runda. Runda. Ha. Ha. Arbete. Arbete. Brorsan. Brorsan. Lärare. Lärare. Anlända. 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 Se. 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 Aldrig. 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 Närvarande. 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 Närvarande.
Säga. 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 Tå. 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 Middag. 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 Moster. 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 Rena. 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 Tand. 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 Anlända. Anlända. Se. Se. Aldrig. Aldrig. Närvarande. Närvarande. Säga. Säga. Tå. Tå. Middag. Middag. Moster. Moster. Rena. Rena. Tand. Tand. Dra. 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 Bra. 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 Klocka. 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 Dotter. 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 Tärningar. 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 Vita. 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 Gammal. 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 Anka. Anka. Anka.
Anka. Hjälp. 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 Väder. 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 Dra. Dra. Bra. Bra. Plocka. Plocka. Dotter. Dotter. Tärningar. Tärningar. Vita. Vita. Gammal. Gammal. Anka. Anka. Hjälp. Hjälp. Väder. Väder. Fotboll. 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 Av. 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 Kjol. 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 Beröm. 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 Gris. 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 Familj. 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 Stark. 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 Delfin. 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 Dålig. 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 Skicka. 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 Fotboll. Fotboll. Av. Av. Kjol. Kjol.
Beröm. Beröm. Gris. Gris. Familj. Familj. Stark. Stark. Delfin. Delfin. Dålig. Dålig. Skicka. Skicka. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Långsam. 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 Tandläkare. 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 Ursäkt. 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 Hata. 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 Växa. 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 Mage. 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 Svår. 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 Salt. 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 Steka. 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 Tvärs över. Tvärs över. Långsam. Långsam. Tandläkare. Tandläkare. Ursäkt. Ursäkt. Hata. Hata. Växa. Växa. Mage. Mage. Svår. Svår. Salt. Salt. Steka. Steka. Nu.
Nu. Nu. Nu. Låna. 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 Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Börja. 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 Sur. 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 Betala. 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 Ägg. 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 Döda. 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 Lyssna. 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 Gråta. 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 Nu. Nu. Låna. Låna. Känna till. Känna till. Börja. Börja. Sur. Sur. Betala. Betala. Ägg. Ägg. Döda. Döda. Lyssna. Lyssna. Gråta. Gråta. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. När. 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 Vegetabiliska. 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 Stövlar. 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 Stövlar.
Smutsig. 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 Håll. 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 Mellan. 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 Tacka. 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 Sitta. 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 Öga. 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 Stanna kvar. Stanna kvar. När. När. Vegetabiliska. Vegetabiliska. Stövlar. Stövlar. Smutsig. Smutsig. Håll. Håll. Mellan. Mellan. Tacka. Tacka. Sitta. Sitta. Öga. Öga. Njut av. Njut av. Njut av. Njut av. Hacka. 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 Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Snabbt. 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 Dröm. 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 Ut. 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 Stor. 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 Ner. Ner. Ner.
Ner. Valp. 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 Smörgås. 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 Njut av. Njut av. Hacka. Hacka. Lära sig. Lära sig. Snabbt. Snabbt. Dröm. Dröm. Ut. Ut. Stor. Stor. Ner. Ner. Valp. Valp. Smörgås. Smörgås. Mormor. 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 Suddgummi. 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 Räkna. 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 Tå. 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 Slips. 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 Tillsammans. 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 Färg. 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 Skratt. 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 Räv. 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 Små. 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 Mormor. Mormor. Suddgummi. Suddgummi. Räkna. Räkna.
Tå. Tå. Slips. Slips. Tillsammans. Tillsammans. Färg. Färg. Skratt. Skratt. Räv. Räv. Små. Små. Dörr. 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 Runt. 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 Ljuv. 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 Kök. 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 Sylt. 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 Baseball. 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 Värma. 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 Klassrum. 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 Vänta. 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 Kolla på. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Dörr. Dörr. Runt. Runt. Ljuv. Ljuv. Kök. Kök. Sylt. Sylt. Baseball. Baseball. Värma. Värma. Klassrum. Klassrum. Vänta. Vänta. Kolla på. Kolla på. Mun.
Mun. Mun. Mun. Äta. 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 Blåsa. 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 Ganska. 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 På. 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 Fråga. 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 Prova. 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 Hatt. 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 Grön. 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 Fylla. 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 Mun. Mun. Äta. Äta. Blåsa. Blåsa. Ganska. Ganska. På. På. Fråga. Fråga. Prova. Prova. Hatt. Hatt. Grön. Grön. Fylla. Fylla. Innan. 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 Hitta. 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 Sjuksköterska. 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 Potatis. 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 Potatis.
Framtills. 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 Myra. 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 Alltid. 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 Armbåge. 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 Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Vatten. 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 Innan. Innan. Hitta. Hitta. Sjuksköterska. Sjuksköterska. Potatis. Potatis. Framtills. Framtills. Myra. Myra. Alltid. Alltid. Armbåge. Armbåge. Tycka om. Tycka om. Vatten. Vatten. Trevlig. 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 Tryck. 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 Anteckningsbok. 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 Tala. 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 Frånvarande. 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 Kyckling. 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 Vilja. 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 Bra. Bra. Bra.
Bra. Brun. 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 Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Trevlig. Trevlig. Tryck. Tryck. Anteckningsbok. Anteckningsbok. Tala. Tala. Frånvarande. Frånvarande. Kyckling. Kyckling. Vilja. Vilja. Bra. Bra. Brun. Brun. Ha sönder. Ha sönder. Hård. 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 Så. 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 Efter. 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 Lycklig. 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 Blå. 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 Sjunga. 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 Arm. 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 Sälja. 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 Måla. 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 Ledsen. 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 Hård. Hård. Så. Så. Efter. Efter.
Lycklig. Lycklig. Blå. Blå. Sjunga. Sjunga. Arm. Arm. Sälja. Sälja. Måla. Måla. Ledsen. Ledsen. Arg. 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 Öra. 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 Linjal. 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 Get. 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 Lätt. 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 Knä. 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 Rör. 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 Koka upp. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Tallrik. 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 Tjock. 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 Arg. Arg. Öra. Öra. Linjal. Linjal. Get. Get. Lätt. Lätt. Knä. Knä. Rör. Rör. Koka upp. Koka upp. Tallrik. Tallrik. Tjock. Tjock. Simma.
Simma. Simma. Simma. Kall. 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 Falla. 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 Göra. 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 Fattig. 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 Mycket. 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 Lektion. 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 Kör. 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 Lära. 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 Gryta. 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 Simma. Simma. Kall. Kall. Falla. Falla. Göra. Göra. Fattig. Fattig. Mycket. Mycket. Lektion. Lektion. Kör. Kör. Lära. Lära. Gryta. Gryta. Hungrig. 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 Groda. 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 Häftigt. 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 Kniv. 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 Kniv.
Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Kontrollera. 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 Blåsigt. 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 Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Klocka. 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 Frukost. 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 Hungrig. Hungrig. Groda. Groda. Häftigt. Häftigt. Kniv. Kniv. Ring upp. Ring upp. Kontrollera. Kontrollera. Blåsigt. Blåsigt. Ha på sig. Ha på sig. Klocka. Klocka. Frukost. Frukost. Kärlek. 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 Fånga. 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 Borsta. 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 Rik. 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 Hoppa. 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 Tidigt. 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 Lång. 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 Både. Både. Både.
Både. Stå. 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 Snabb. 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 Kärlek. Kärlek. Fånga. Fånga. Borsta. Borsta. Rik. Rik. Hoppa. Hoppa. Tidigt. Tidigt. Lång. Lång. Både. Både. Stå. Stå. Snabb. Snabb. Dansa. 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 Springa. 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 Orm. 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 Peppar. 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 Bröd. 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 Godis. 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 Kläder. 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 Får. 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 Känsla. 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 Fisk. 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 Dansa. Dansa. Springa. Springa. Orm. Orm.
peppar peppar bröd bröd godis godis kläder kläder får får känsla känsla fisk fisk bröst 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 spela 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 bära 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 vem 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 ringa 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 nötkött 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 sätta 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 kropp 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 törstig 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 tunn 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 bröst bröst spela spela bära bära vem vem ringa ringa nötkött nötkött sätta sätta kropp kropp törstig törstig tunn tunn näsa
Näsa. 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 Ris. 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 Förstå. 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 Penna. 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 Nacke. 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 I. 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 Farbror. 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 Skära. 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 Säker. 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 Baka. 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 Näsa. Näsa. Ris. Ris. Förstå. Förstå. Penna. Penna. Nacke. Nacke. I. I. Farbror. Farbror. Skära. Skära. Säker. Säker. Baka. Baka. Billig. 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 Bakåt. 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 Mat. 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 Björn. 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 Björn.
Mus. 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 Post. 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 Besök. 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 Läkare. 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 Go. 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 Molning. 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 Billig. Billig. Bakåt. Bakåt. Mat. Mat. Björn. Björn. Mus. Mus. Post. Post. Besök. Besök. Läkare. Läkare. Gå. Gå. Molning. Molning. Axel. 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 Varm. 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 Punkt. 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 Stol. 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 Köpa. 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 Prata. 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 Kock. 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 Väska. Väska. Väska.
Väska. Tumme. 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 Elefant. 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 Axel. Axel. Varm. Varm. Punkt. Punkt. Stol. Stol. Köpa. Köpa. Prata. Prata. Kock. Kock. Väska. Väska. Tumme. Tumme. Elefant. Elefant. Sax. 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 Svart. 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 Känna. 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 Hund. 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 Resten. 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 Tror. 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 Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Hoppas. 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 Gul. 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 Golv. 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 Sax. Sax. Svart. Svart. Känna. Känna.
Hund. Hund. Resten. Resten. Tror. Tror. Använda sig av. Använda sig av. Hoppas. Hoppas. Gul. Gul. Golv. Golv. Sova. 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 Växla. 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 Passera. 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 Ful. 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 Jobb. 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 Öppna. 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 Bakom. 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 Fröken. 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 Sjuk. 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 Skriva. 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 Sova. Sova. Växla. Växla. Passera. Passera. Ful. Ful. Jobb. Jobb. Öppna. Öppna. Bakom. Bakom. Fröken. Fröken. Sjuk. Sjuk. Skriva. Skriva. Gaffel.
Gaffel. Gaffel. Gaffel. Förlåt. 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 Mjölk. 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 Följ. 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 Komma. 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 Skrika. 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 Blomma. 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 Skjorta. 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 Farfar. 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 Dryck. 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 Gaffel. Gaffel. Förlåt. Förlåt. Mjölk. Mjölk. Följ. Följ. Komma. Komma. Skrika. Skrika. Blomma. Blomma. Skjorta. Skjorta. Farfar. Farfar. Dryck. Dryck. Läsa. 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 Bok. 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 Behöver. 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 Cykel. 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 Cykel.
Vår. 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 Flytta. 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 Höger. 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 Start. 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 Träffa. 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 Svag. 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 Läsa. Läsa. Bok. Bok. Behöver. Behöver. Cykel. Cykel. Vår. Vår. Flytta. Flytta. Höger. Höger. Start. Start. Träffa. Träffa. Svag. Svag. Ensam. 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 Djur. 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 Söt. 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 Låg. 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 Byxor. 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 Ansikte. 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 Ben. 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 Studerande. Studerande. Studerande.
Studerande. Bära. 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 Grå. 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 Ensam. Ensam. Djur. Djur. Söt. Söt. Låg. Låg. Byxor. Byxor. Ansikte. Ansikte. Ben. Ben. Studerande. Studerande. Bära. Bära. Grå. Grå. Kanske. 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 Skrivbord. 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 Våt. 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 Röd. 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 Kort. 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 Torr. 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 Avsluta. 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 Lilla. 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 Mor. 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 Leende. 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 Kanske. Kanske. Skrivbord. Skrivbord. Våt. Våt.
Röd. Röd. Kort. Kort. Torr. Torr. Avsluta. Avsluta. Lilla. Lilla. Mor. Mor. Leende. Leende. Strumpor. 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 Häst. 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 Volleyboll. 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 Sluta. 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 Oroa. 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 Flyga. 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 Lim. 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 Inbjudan. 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 Uppsättning. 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 Studie. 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 Strumpor. Strumpor. Häst. Häst. Volleyboll. Volleyboll. Sluta. Sluta. Oroa. Oroa. Flyga. Flyga. Lim. Lim. Inbjudan. Inbjudan. Uppsättning. Uppsättning. Studie. Studie. Dyr.
dyr, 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 fläsk, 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 fläsk. Gå. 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 Lejon. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Polis. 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 Jacka. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Tillbaka. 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 Fot. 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 Dyr. Dyr. Fläsk. Fläsk. Gå. Gå. Lejon. Lejon. Ha kvar. Ha kvar. Polis. Polis. Jacka. Jacka. Skaffa sig. Skaffa sig. Tillbaka. Tillbaka. Fot. Fot. Ung. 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 Leva. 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 Sväng. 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 Socker. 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 Socker.
stänga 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 hög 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 igen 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 katt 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 caps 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 kanin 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 ung ung leva leva sväng sväng socker socker stänga stänga hög hög igen igen katt katt caps caps kanin kanin